För den som besöker Kullabygden är det uppenbart att här finns det stora naturvärden och upplevelser att avnjuta. Här finns hav, strand, skog, berg och fyra vingårdar. Här odlas vin yrkesmässigt. Eftersom Sverige har förutsättningar för att kunna producera kvalitetsviner ger det både inhemska och utländska besökare anledningar att turista här. För odlare och producenter, exempelvis kött och grönsaker, är det av ekonomisk betydelse att kunna sälja sina produkter till besökare direkt från gården. På samma sätt menar Höganäs kommun att vinodlare borde kunna sälja sina produkter till besökare direkt från gården. Sedan 2012 har Höganäs kommun därför vid flera tillfällen ansökt hos regeringen om att låta de vingårdar som finns i kommunen få prova gårdsförsäljning av sina viner. När regeringen nu har startat en utredning om gårdsförsäljning av alkoholhaltiga drycker görs ännu en ansökan. Tanken från kommunens sida är att man ska kunna utröna om några negativa effekter blir följden, men också att undersöka de möjligheter som finns. Därför föreslår kommunen ett tidsbegränsat försök på 3 år och att Systembolaget och en lämplig högskola ska ingå i projektet. På det viset garanteras en såväl allsidig som vetenskaplig förankring. Försöket ska endast gälla egenproducerat vin, gjort enbart på druvor som vuxit på den egna vingården, och försäljningen ska endast ske på den egna vingården, givetvis med samma regler som på Systembolaget. Lokalt producerat vin är mer klimatsmart än sådant som är odlat långt borta. Odlarna i Höganäs kommun erbjuder studiebesök, föredrag och vinprovningar. I ett internationellt perspektiv är det inte bara normalt utan även önskvärt att köpa med sig någon eller några flaskor när man besöker gården. Låt oss i Höganäs få prova att göra Sverige till ett vinland på riktigt.